Genom tallkurvan då, så kvastar vi på runt här, så står härliga till. Marcus Gustafsson håller ledningen. Tredje har vi 128, det är Jack-Göran Persson, det är på Tomelilla. Mycket konstigt här inte. Vi ser om fjärde, femte platsen, då till fjärde har vi två. Marcus Gustafsson var Tida Holm håller fortfarande i greppet. Marcus Gustafsson, Marcus har lite lucka ner till Jack-Göran Persson. Men det är fight mellan Tobias Nilsson och Niklas Fjärru där om fjärde-femte platsen. Rådtryckar fram med fortfarande och håller han greppet av. Marcus Gustafsson och Niklas Fjärru. Innan han plockar hit ett före Bertil Hansson-Lahorn. På tredje platsen Jack-Göran Persson ifrån Tomelina. Sen får vi Tobias Nilsson Laxå och sen kommer då Niklas Fjärru.